2000. Det är inte det också. Det är alltså Det är nog fair. Vi tränar. Fuck this. Tillägga mycket. Det är ju. Got difficulty there. Det är alltid ringt. Yeah. Först. Woodman. Fuck yeah, vi har inte något. Var det pulga? Jag har vitt. Ja, jag har inte internet. Ah! Fuck that. Jag har vitt kvar sankor där. Ha? Bygga mitt. Okej. Sjuksnackor. Vilka okej. Att det fick en pingvin där. Jag vet dem. Pingvin, jag Jag kan aldrig nådligt jag kan pingvinen. It's a bunny. Fuck shit. Vi tar inte in i Janne. Alltså jag tänkte på, jag tror det var bomber som vuxar. Ja, det är lite slags bomber. Fucking wet man. Allt du botar en shit. Du spelar inte akkurat efter någon. Det är som det är samma konsol. Det var också 5 spel det spelade. Alltså akkurat samma skin. Där var det. Det tog fan som att posten facket. Fist of Jera Woodman. Oh shit! Jag tog koncentrera mig. Yeah! Yeah, you win. My god. The hell? Oh my god, good blood me! Torture me. Shit! Fuck this. Oh! Oh my god. Fuck I owe. Okej, det är sjukt band. Jag sank cool. Okay. Oh jeez. Vad töm. Vilket gott det här man. Yeah. Crap, see that? Not bad, not bad. Ah! Okay. Vad är det puta? Puta. Jag har en app! Fight shit. Donkey Kong spelet. Fucking death! Rödre bot Donkey Kong. Ah! Jag hör den här Jerry Blemmer, jag vet inte. Fuck, shit, shit! Wow. Alltså det är perfect time out there. Holy shit, if I bara look. Nej. Vilket jag stör. Röna får inte det. Finna där. Ge det så. Det är så lame! Vi tjötar den över. Jag var bara inte alla tänkte. Yeah, it's a bunny. Oh, vad shit. Killing bunny. Jag vet inte vad fuck det är för något. Det är katter. I don't know. Oh my god. Ah! Oh shit. Det kan nu. Fuck yeah, okej. Är det, ja, Megaman.fo. Ja, jag ska mot bossen då. Yeah. Fick jag in då? Shit. What the tree man. Fuckade. Shit. Oh yeah. Holy shit, I'm missing by live, man. I killed him. It jerked the free. The Crash Man är det. The Yeah. Flash Man är cooler. Okay, if I'm not crash man så. Shit. Oh, that. Jag klarar det, What the hell? Not the Crash Megaman. man? What That's the a kind of awesome out. Han ser ut som en sån här Knuckles. Yeah. Sagra så signar. Jag vet, det är skvitigt. Wow, han signar. Ja, också. Jag ska också vinna, Jera.
Fuck! Det kommer så sajt detta! Han är mega signer. Wow! Shit! Seriöst? Ja, det är så gräs. Shit! Yes. Jag kan inte ens när. Kan du göra? Han lyssnar kaputt då. Oh shit! Åh, han lyssnar in Pokémon någon. Kom Pokémon! Det är sån där... Fuck, vet du, trea, vad kallar man det? Region, eller det. Fucking nöten. Nöt! Jag kan totally visa det han. Jag vet på vad också heter. See that? Yeah! Fucking see that, man. Fuck! Han lyssnar en nödlevi. Jag kommer inte här i. Ja, fredag ner också. Det lyser. Jag var... Han lyser slätt i kön, Det är inte assen. Oh shit! Det är inte assen. Alltså lyssnar in på Pokémon. Pokémon. Han lyssnar snägg, men jag minns inte vad Pokémon Göra som jag ska säga skuldpattan här. Fuck det, jag som Pokémon där. Jack, Fuck you, spell! Du tell moment, I got shit off. Okay, fine, Bridget, when we late, it looks good. The Hellraiser Leaf. Huh? Well, but don't Pokémon. So cheap. So cheap. Wait, wait. That's so fucking cheap. Whoa. Fuck you, du kör där. Ah, skit! You can do it. Kanske freaking mace det där. Fuck vad det är det? Det är cheap free. Oh, fuck. Jag kan bara stanna där redan. Så. Sanger next sign här, det brukar. Incredible. You win. Could you ever think? Kan man inte när för det? En tid man kan göra också via det är typ. Jag ser ut så. Ganska eld. Så ska man hit med allt den heter. Nej, det ska mot Flashman. Flashman. Jag inte också är uppe här ska rädda. Också farligt uppe här. Ska du klättra snär? I don't know. Jag kan se det efter. Fucking see that. Jag tror inte han öppnar där. Håll kjav alltså! Oh. Ja, varsågod. Yeah. Då är det bara sad face. Nå, fuck var det där här uppe? Ska det bli så... Ah, fuck! Ah! Det är så fucking. See that där nere. Det är så vagt. Ja. Vi kan inte bruka det här, ja. Oh, epic! Thank you. Fuck! Oh! Oh god. Så att Louis här. Jag vet. Att det här är epic. Ställ på som badass här. Det är inte bara shit nu, det var. Är det man inte som klarar det utan att bruka till ting? Ah. Så det tror jag på. Ja. Oh! Just reflexer där. What the hell? Jag vet. Han skjuter ägg? Kan
Mine just... Motherfucker! Oh, energy box. Fríði, du ska blanda spel. Har du children Yeah, there? bye. I'm so fucking children. Fucking mine just... Oh shit! Fríði, fucking spelmusik med ut. Like a mouse. Ass. Kom Jag vet inte vad hans weaknesses. Han ser cool ut, så vet. Trash man. Shit. Kasta en pokeball ett där. I fucking shot Pokemon, man! I think I can live heavy, yeah? Okay. Vet vi, du fucked. I fucking ran beam, yeah? Tinge is so cheap. That bullshit! Fucking hey, I had to jack on me. Oh shit! You're so fucked, Louis. Motherfucker! Fuck! Att effekt du får klatcha så lägg ner igen. Fuck yeah! Jag vet inte fin. Dodge! Motherfucker! Du ska fucking med Recovery Victor dance, va inte? Flashman. Flashman? Flashman. Alright. Okay. Flashman. Vad fuck är han för glad? Det dansar vi igen. Fuckar! På igloje? Ja, gott nog. Holy shit, det loje. No! Det flyr det. No! Han spawnar åter! Fuck. Jag ska bli... Vi har crash man. Fucking A, man! Det är som alla de hoppar. Mother! Hey, man! Pikachu. Pikachu. Spell fucked. You ass! Ass! Oh my god. Fuck you, jag har planlagt det där shit. Red detta. Jag vet inte vad jag gör. What the f... Oh. Not fuck up. Yeah. Fuck you. Shit is side! Fuck you! Yeah. Yeah. Oh fuck. Fuck, just as a sign! With got your man! guns. No! It's you! Fuck you, spell! Oh shit, it's all there? Pew pew. Ah, fuck you. He's so fucked, Louis. Oh. It lost my mistakes. Som det sagt att Louis. Men kom här, bossen. Fucking lit life. Jag vet inte vad han ger över. Jag hade en dodge. Fuck yeah! Ah! Hade det? Ah. Fuck, han har tagit sig. You're so nervy!
Okay. Apparently han är så freaking jinker. Jag vet inte vad sker där. Kick his ass! Jag vet inte. Så... Queen fan som nämmer. Victory. Vad är det då? Hitman? No. Metal man. Ja, liksom metal sanger Jeffrey. Och så bara fan Jordan. Du var ska man bli. Yeah. Okay, metal right. Metal mellow right. Hey, energy. Hur fuck likt det bara här? Okej, jag tror de fäktlar och skjuter med mig. Så Super Mario där. Ska det gå bra? Asch! Bandages! Du vad ska du mena? Och större tinge med nej, stein tinge. Det är inte det t-shirt från Super Mario, men det är akkurat lycka. I don't know, man. Nästan jag tänker flöda i doften att det är det mer realistiskt. Möbelhejt. What the fuck? Åh, det här, man kan fucking samma upp shit vid den där. Det kommer inte in där. Holy shit. Kan det tro i? Gassan karamello? Det låter som att jag kan prata. Nej, jag hade för benchen här. Fuck! Fuck! Fuck. Yeah. Nice! Jag tror Så kan man inte just nu? Fucker! Hur kommer Jetmash? Fucking appa? Fuck vad det är? Useless shit det där! the fuck? Jag vet. Fire, de only brick med mig. Det är nästan fått då i världen. Åh ja, Metal Man hade det bästa knepet nära dig, det vill säga. Så awesome. Kutta? Ja, kurs. Jag minns inte hur jag ska få ta. Är det hur man ska klara det? Nej, det är faktiskt inte mind. Fucking fettla. Bästa där. Continue. Oh my god. God shit. And another new. Oh shit. What the fuck is Det var det fuck. Okej. Fuck you, så vill snitter Jan här. Fast löjva det hela. Hej, kan jag bruka Flashmans ting? Kanske vi sitter där. Så ändå. Fucking useless! Okej. Kan vi snär? Han fucking toltade som en boss! Vad är det? Okej, fuck it. Holy shit, Metal Man är boss?
Fuck, I'm metal! Ah! Yep, another bitches. Snøyter. Invite! Fucking A! Hastig dreisen hoppar i luftene. Og jeg ikke gjør dreisene. Skal vi ikke tape med dronen? Han hopper på meg! Han hopper alt! Okay! Han hopper på alt i enda. Så vi har da panikker. Shit. Han är så horny och snäll akkurat den här higgar. What the fuck? Jag vet inte, jag är liksom fucking kölskap faktiskt. Okej, go med man. Yes. Va? Det är så nära att higgar. För jag stjökt den också. Fuck. Gör det här! Fucking klimackarna här. Get that man! Get that man! Det är så sprinkbanting. Fantastisk. Jag fucking mind. Ah, motherfucker! Så att det. Jag hade nog spelat Megaman 2 innan mig. Okej. Yeah. Ich noch. Det var det. Kom igen. Alltså här ser virkelig snack sig. Fuck! Fuck it. Touch! Okay. Oh yeah. Oh yeah. Jag kan satt oss bara göra det. Fuck. Motherfucker! Lyckades, okej. Stod skade. Yeah. Shit. Oh, jag minns det. Fucking ass bullshit var det. Det här är bullshit, Fríði. Jag ska hoppa i lava ice. Och ett buttonless pit. Så det här är mer fucking montage. A mash. And sucker! Fuck! Det bättre att snilla av henne. Nej, än. What's on this pit, alright? Allt var här. Yeah. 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 Så blev det bara mig. Fuck you. Motherfucker. Here, right? So. Okay, one hit. Fuck! Nej! Don't dricka. Okay. Should have like with concentration. En smiley face är nu, vet du vad fan? Skit ja. Vet du, 3. Men det är så att jag... Fuck! Fuck this game. This is how it ends. That's so jank.
Fuck you.